Hallå, hör ni mig? Hallå, hallå. Där sa du. Varmt välkomna hit. Idag har vi glädjen att hålla vernissage för andra omgången i Förväl fullformat. Ett projekt som vi genomför här på Vandra Rom i samarbete med Värnamo Nyheter. Och som ni säkert känner till håller Värnamo Nyheter på att gå över ifrån fullformat till det mindre tabloidformatet. Och det är ju en av anledningarna till att vi gör det här projektet, att vi hyllar fullformatet som håller på att försvinna ifrån svensk press med att göra collage konstverk för den fulla, stora tidningssidan. Första omgången var för 3 veckor sedan, då var Mats Cecilius och Katarina von Bredow här, samarbetade kring ett collage. Och vi har valt att bjuda in aktörer som är verksamma inom olika fält och som vi tror kan samarbeta på ett spännande sätt. Och det har vi verkligen fått se idag. Författaren Peter Törnqvist och konstnären Ann Böttcher som har samarbetat under dagen här på ett formidabelt sätt. Och våra besökare har varit här under hela dagen och sett processen utvecklas och växa fram. Jag ska inte berätta så mycket mer om vad ni har gjort, utan det ska ni själva få göra. Lars Alkner kommer att intervjua er nu. Jag vill snabbt nämna att vi har 3 av Peter Törnqvists böcker här som är signerade och som ni gärna får köpa med er hem och läsa. Jag vill också flagga för att vi den 11 april har den 3:e omgången i det här projektet med Alice Bakunke och Per Texas Johansson. Och att ni sista omgången den 18 april gärna får delta själva och skapa collage för full sida i Värnamo Nyheter. Det kommer ni att få lära er mer om framöver. Varmt välkomna hit till denna kväll, Ann, Lars och Peter. Det finns en fråga där också. Ja, tack så mycket. Jag kan börja med att konstnärsmaterialet fanns inte igår, utan det skapades under gårdagen av våra journalister och under gårdagskvällen av redigerarna, och så trycktes det i natt och kördes hit på morgonen. Så Ann och Peter har inte kunnat förbereda sig så mycket. De kan givetvis ha tankar, men de visste ju inte vad materialet skulle vara. Om ni inte har väldigt bra koll på det lokala nyhetsflödet, då kan man räkna ut vad som händer. Och det har varit väldigt spännande att se er idag, för till skillnad från förra gången när de var klara väldigt tidigt, så höll ni verkligen på in i det sista, ända fram till deadline. Jag tänkte höra, hur kom det sig att Ann, att ni höll på in i det sista där? Det var väldigt roligt. Är den här på? Ja, håller med på. Det var väldigt roligt att jobba. Och det var, men i och med att vi känner inte varandra om vi inte jobbat ihop förut. Och så ska vi, och vi har pratat lite om det här tidigare, liksom, hur ska vi kunna skapa någonting tillsammans som ändå inte är en kompromiss, utan någonting som vi båda vill ha med och båda ger plats för varandra och hitta en gemensam röst. Och så vi har pratat hela dagen om 1000 olika saker, och det har varit jätteroligt att lära känna varandra också, tycker jag. Men hur tänkte ni kring att en författare och en bildkonstnär, blev det någon naturlig uppdelning där på något? Jag hade väl hoppats lite på det, eller jag hade ju min plan att, i mitt eget konstnärskap just nu, även om jag har jobbat väldigt mycket med text och arkiv och en sån sorts forskning, så just nu är jag inne i en slags väldigt, ganska tyst fas som jag tycker själv är ganska ordlös. Jag tycker det är väldigt skönt att vara ordlös och tillåter mig själv att jobba mer konkret med färg och form, och kände, ja men det är ju perfekt, då kan jag vara den här klassiska bildkonstnären, ska Peter komma in med orden som författare. Och det var, ja, det var det första jag sa till honom i morse, men då svarade du. Ja, vad svarade du, Peter? Då svarade jag, nej, jag vill göra tvärtom. För jag är ganska trött på bokstäverna. Så. Så vi har väl lämnat bokstäverna ganska mycket då, åt sitt öde. De klarar sig nog ganska bra, ofta. Det kommer ju nya bokstäver varje dag, det är ingen ände på händelserna. Så att det ska ju handlas hela tiden. Det ska det handla om handling.
Ja, men vi har jobbat lite annorlunda idag. Vi har jobbat visuellt med. Inte med text. Och hade ni några tankar när ni kom hit att det här vill jag göra och det vill jag inte göra? Ja, men vi hade nog det här ordlösa ganska mycket båda två. Men också, vi har inte kunnat förbereda oss så mycket, men jag har väl suttit hemma också att se vad man rent fysiskt kan göra. Att kanske inte bara ha den här tvådimensionella bilden och provat att få någon slags annan fysikalitet på det, nästan som textil, att det blir tangibelt och man kan ta på det. Och också tänkt i andra fullformat, men också stannat vid format och halverat det. Att vi skulle, vi har tänkt i tredimensionellt väldigt mycket. Och från början hade vi ganska stora idéer och bar dem ännu mer material. Och för jag hade tänkt, det här räcker inte, att vi nästan ska bygga saker. Ni fick ju 180 tidningar. Ja, men Peter beställde genast lika många till. Jag hade hittat några i soptunnan först. Jo, men jag hade en storslagen vision om att man kunde... det här nya formatet är ett format. Men jag tänkte att man skulle kunna jobba mer med det tredimensionella. Att vi gjorde en tredimensionell tidning. Kanske som en kub eller sådär. Inte så jätte rationellt och enkelt att dela ut för tidningsbud. Jag har varit tidningsbud, så jag vet att det skulle bli ganska jobbigt. Å andra sidan så... Nej, men som en idé. Ja, jag hade lite olika sådana här fysiska idéer. Att man skulle kunna bygga stoppar och tidningar. Och karva ut kanske, liksom göra skulpturer av hela tidningshögsblock på något vis. Så därför beställde jag för säkerhets skull in ett extra last med tidningar. Men sen visade det sig att vi gick den totalt motsatta vägen. För det kan du ju visa sen också vad du jobbar med fram till klockan 2. Ja, just det. Ja, men det kommer på naturligt. Det kommer sen. Ja, just det. Jag är lite groggen nu för att jag gick upp 4 i morse från Göteborg 6. Och hemma 1 i natt. Det är ingen fara, men om jag sluddrar lite så beror det på att det har varit en koncentrerad dag. Jättekul att koncentrera dem. Men tredimensionellt, en tidningssida är ju inte särskilt tredimensionell när man ska fotografera av den. Det är så inget bekymmer där. Absolut inte. Man kan ju, om man fotograferar av, då kan man ju ha vilken form som helst. Hur började ni arbetet idag när ni skulle börja samarbeta, ni skulle ta er an vilket material det var? Nej, vi började som man gör på morgonen, att man läste tidningen. Peter fick läsa sporten och du familjen då? Ja, precis. Ja. Vi gick vidare. Ja. Nej, men vi läste och kollade och sen pratade vi om det och sen fastnade vi ganska direkt för samma saker i sidan 18 på del 2. Känner ni säkert till om ni läste tidningen noga i morse? Påven. Ja, det handlar ju om påven och det handlar om grönan. Och här tänker jag lämna ordet till Peter. Ja, vi har en tidning allihopa. Som sagt, vi hade ju tänkt jobba uteslutande med form och inget innehåll. Vi tänkte inte dyka ner i tidningen alls på början, tror jag vi sa. Men så hittar vi de här nyheterna på sidan 18. Och så beslutade vi oss att vi fastnade för det där. För apropå format då. Vi har en stor artikel om en ny påven. Som heter Franciscus. Ja, just det. Det var den andra från Hörde. Alltså. Nej, Franciscus, ja. Och sen har vi en ungefär hälften så stor artikel om Grönlands nya premiärminister, som är tillika Grönlands första kvinnliga premiärminister. Grönland är alltså långt före Sverige i det avseendet. Det är en stor artikel och en liten artikel. Det är en nyhet om påven som de flesta känner till och som har gått i pressen ett tag om påvevalet och sådär. Och sen är det denna som egentligen är den som är huvud på då. Det är artikeln om Aleqa Hammond på Grönland. Och när läser man någonsin någonting överhuvudtaget i någon tidning om Grönland?
oavsett om det är en lokaltidning eller om det är på riksplanet. Det här är ju en lokal händelse av stor format. För grönlänningarna är det ju en fantastisk, kan det ju bli något fantastiskt. Hon gick till val med löfte om att, hon sitter då för ett socialdemokratiskt parti, hon gick till val med löfte om att se till att beskatta de här utländska företagen som ägnar sig åt ganska mycket mineralfyndighet och sådär. Och även på en fråga om att försöka frigöra sig från Danmark och bli självständiga. De har ju självstyre nu, men hon vill att, det är många som vill att de ska bli självständiga. Plus minskas danskans inflytande till förmån för det egna språket. Ja. Anne, måste fråga, var du med på det här resonemanget eller hade du någon annan idé eller hade Peter någon annan idé? Fick ni kompromissa eller var ni eniga? Vi tänkte precis likadant faktiskt. Vi började prata om de här och sen fyllde vi varandras historier och det finns ju så många olika lager i den, allt från ja, men så skapandeprocessen har ju varit en resa i hur vi har tänkt också. Att, man kan se det som en resa genom kolonialismen, att Grönland är en kvarleva av Danmarks. Det är en koloni fortfarande på ett sätt, kolonialismen på det sättet. Och att vi fick Grönlands form påminner på något sätt om Afrika. Och att vi kom till Josef Konrad, Mörkrets hjärta, den romanen. Den belgiska författaren. Och, Jag ska flika in här bara. Här har vi alltså satt ihop ett antal småpåvar. Och det är också folk som står och jublar på Petersplatsen. Och där ska jag påpeka att påven på de flesta här har 4 fingrar. Det får han förklara. Ja, han har olika fingrar. Och ibland är de 4. Och han är kanske mer som en kommentar till att han inte heller är perfekt eller konform på det sättet. Ja, men ja. Det är ju, det finns många kontraster mellan de här två nyheterna, mellan de här systemen också som de representerar. Vi har en påve som står för massa olika saker, men om vi bara väljer att ta det här med en man väljer återigen en urgammal gubbe. Och sen har vi den här nya skrällen på Grönland. Att de fick en kvinnlig premiärminister. Mm. Så den krocken tyckte jag var rätt kul att jobba med. Dessutom stod artiklarna precis grann med varandra i tidningen. Jag tänkte väl att du skulle få peka och berätta lite. Ja, Peter, men vi tänkte så här då. Det var ju också en annan sak som var intressant i den här påveartikeln. Det var ärkebiskopen. Han hette också Frans. Nej, han hette Anders Weirud Fransson, ja. Just det. Och han säger så här att det är säkert en klok karl, ja, det vet du. Men han säger så här att det är viktigt att vi får en påve vars äkthet inte kan betvivlas. Och det undrar vi lite över vad det där var för något. Alltså, hur är man äkta som påve och hur vet man, är man äkta om man följer de gamla traditionerna som den förre påven som var ganska konservativ, eller är man äkta mot något budskap som man menar sig representera. Eller. Det är intressant i alla fall att man formulerar sig på det sättet. Och då tänkte vi, hur ska man testa om en påve är äkta, om man är tvättäkta. Ska man slänga honom i Tibern eller i Egeiska havet som de gjorde på medeltiden med häxorna, så gör man flyt eller inte. Vi tyckte det var lite taskigt så att vi... Och för övrigt så finns det en hel del skelett i garderoben. Sägs det ju då i Vatikanen. Det här är ett sånt. Nej, men vi beslöt oss faktiskt för att låta honom åka på studieresa till Grönland. Så han har fått en gondol. Så han kommer ju egentligen där nere från då sydöstby. Och sen så tar han sig över Atlanten upp till Grönland. Det blir väldigt svårt att göra det här samtidigt som jag håller i mikrofonen. Men jag följer så här tills vidare.
saken är den att det händer nästan ett under här på, ute på havet, för att när han närmar sig Grönland så är det ingen gondol längre, utan det är en kajak. Och han landstiger på Grönland. Som en strandad val. Just det. Som en strandad påveval. Och så ser det ut som bokstaven U där, en lång rad. Ja, det är U som är utveckling. Och unket. Men utveckling främst. Ja, så där någonting. Ja, men vi tänker på alla påvens fingrar och det här med, när man säger att de är en fjärils vingar i Afrika, kan påverka en storm 1000 mil bort. Och att han, att det är som ett naturfenomen och han kommer över. Ja, nu får du fortsätta på det, Peter, för nu glömde jag bort vad den liknelsen var, den som vi pratade om. Och jag hörde knappt vad du sa heller. Nej. Men, ja, det här slutar ju våran, så att säga, berättelse. Han kliver i land där och gör sitt studiebesök. Men vad var du frågade nu sist? Nej, jag vet. Vi har pratat, grejen är att vi har pratat konstant hela dagen från klockan 10. Och ja, men nu, vi kan... om allt det här, vi har jättemycket att säga om det. Fantastiskt mycket att säga. Så. Den här formen som man kan ju koppla till Afrika, man kan koppla till ett kvinnoansikte eller ett människoansikte. Och det kan också vara ringa på vattnet, eller ljudvågor, eller olika slags vågor, lika väl som de här små påvarnas händer kan vara vågor. Och så. Från början, eller att vi pratar om att vi ville vara ganska ordlösa, och även om vi har en författare i sällskapet så. Och vi har ju mycket, det finns ju en berättelse bakom det, och det finns mycket man skulle kunna säga om det i olika lager, historia, politik och det lokala och det globala. Men samtidigt så, det är också det här tanken med att ett konstverk, en del säger att ett konstverk inte riktigt blir till för en betraktare ser det. Och här har vi bara två medskapare, och den tredje medskaparen i det här fallet är ju publiken, och den som kommer se det i tidningen eller den som ser det här. Och en sak som... vi vill inte vara för pedagogiska eller skriva någon på näsan heller. Så fort man har med ord, har ju sån makt också. Så fort man tar ett ord så utesluter det ordet som inte är med. Det är svart på vitt och det tryckta styr vart man ska tänka. Och om man då blir mer ordlös så skapar man ju fria associationer mer för betraktaren. Som också skulle kunna vara associationer som vi inte kommit fram till än. Så. Det är det, tycker jag, som är det sköna med det ordlösa. För det är inte ordlöst. Men att göra det grönt, där kändes det ganska givet att ta Konsumannonsen, är det va? Nej, det är inte bara Konsum. Det är inte bara det. Det är det blandade gröna. Det är blandade gröna, ja just det. Ja, och sen, man kan väl säga... Konsum är kooperativ, och hur kopplar du det till... Ja, vi var två konstnärer här. Ja. Kooperativet Ann-Peter. Ja, just det. Man kan väl säga att ni hade väl egentligen en enda förhållningsregel. Det var att ni måste hålla er inom ytan för en fullformatsida. Vi kan se här hur ni lyckades med det. En enda förhållningsregel. Nej, vi tog inte just den så allvarligt en regel. Nej. Hur tänker ni lösa det nu? Nej, men det finns många lösningar, och vi känner inte att vi behöver ha all bestämmande rätt till det, utan man kan... den kan leva ett liv här, som det är nu, och sen när man fotograferar den kan följa de vita kanterna. Men den kan också få större vitare kanter runt omkring, så hela påven är med. Och, Eller så blir påven en halvfigur. Ja. Ja. Och då blir han mer som en... kapar vi av honom mer så blir det ju mer som en abstrakt form. Det kan han bli som ett orosmål, eller han kan vara en del av havet och mer organisk form. Påven som en abstraktion, den kanske inte ens finns där. Det här har varit väldigt skönt. Han heter Fransson. Fransson, precis. Och åkte K2000 meter till
grönt. K1, K1, ja just det. Man inte hade med sig. För man hade med sig Gud, Helige Ande och Jesus nummer 4. K4. Men vet du vad som hände när Jesus hoppade ur båten? Nej, då blev det K3, för han gick ur sista bit. Ja, och vann på walkover. Ja. Ska vi gå över här också? För sen hade ju Ann, du hade ett eget sidoprojekt. Och ett tag tänkte ni slå ihop de här två projekten och ni diskuterade, ägnade ganska mycket tid åt. Kan du redogöra lite för en tanke bakom det här? Det är inte helt eget egentligen. Vi, ja, lite, fast vi har jobbat på det ihop också. Så, men det är väl en dekonstruktion av tidningen att, att vi valde att ta bort allt det som inte var nödvändigt i tidningen. Allt vårt jobb alltså. Christer Gannebys bilder och Adinas texter. Ja. Tack för den. Nej, men... Men på ett sätt kan det också vara en homage till tidningen och tidningens struktur och tidningens historia. Att alla de här sakerna som är, ni som jobbar här känner säkert igen dem efter ett tag. De här svarta linjerna, era struktur som ni har, de röda där det står olika saker. Det står ja, kanske ekonomi eller indelningen av det. Och ja, men på något sätt så är det ju som en parafras över Mondrian till exempel, modernismen, och i den konstvärlden talar man om modernismen ersattes av postmodernism, och nu pratar man om, är vi nu postmodernism, för vi har kommit ännu längre. Och, men att vi tagit ut ramverket för tidningen och samtidigt möjliggjort att nu är det ramverket för alla historier som har funnit hela Värnamo Nyheters historia på ett sätt. Det är inte bara dagen, utan det blir ett större, lite monumental tanke över det hela. Sen är det många som såg ett kors här, som en liggande kors i mitten. Är medvetet kors eller blev det bara så? Jag kan förstå att ni ser ett kors, men ett fallet kors kanske, men det... Samtidigt, jag vet inte om det beror på att vi är i Värnamo eller att det var mycket påven idag, att det handlar om det, men det är också, jag tycker också det är en del av som den konstnären Mondrians abstraktioner med korsen och raderna, eller ja. Så jag uppfattade inte så från början, och sen tänkte jag om jag skulle täcka över den, men jag tycker den är fin där. Så det är en freudiansk felklistring och klippning? Ja, det kan man säga. Har det något med din ordlösa period att göra, att du klippte bort alla ord? Eller ja, ni? Det är möjligt. Ja. Om man kopplar det här till fullformat, hur speglar sig det i det här verket? Ja... Nej, fullformat, de har ju sin form, men det är det om vi skulle göra en Hej tabloid nästa år då. Just det. Eller likadant att göra samma tillvägagångssätt, så skulle det vara två tidsepoker bredvid varandra, och den skulle säkert få ett annorlunda uttryck, och då är det ju en skillnad. Det blir ett annat ramverk då, ja. Men då kanske det skulle vara fyllt, för här är det nästan som att det är skelettet av det döende fullformatet som återstår. Jag ska säga också att vi lever faktiskt i september, för vi behöver lite mer tid med tryckpressen. Och Lysekilsposten kommer att vara kvar i fullformat om man saknar det. Ja. Peter, du hade också något i bakfickan eller framfickan? Det undrar jag. Det blev inget? Nej, det hoppar vi över i sådana fall. Lite fiskljus. Ja, man kan ju nämna fiskhusen som vi har satt dit. Där. Den förekommer på sidan, första sidan, ja. Andra delen, va? Först, ja, men ja, just det. Sen är själva texten på Islaves del, Anderstorps del. Den hamnar bara där av i fartens fläkt, tror jag. Men det var lite roligt också, för att det har ju lite grann att göra med exploatering och utbyggning och så vidare, som man håller på med ganska mycket Grönland. Och nu var det då i det här fallet var det ett vindkraftsprojekt som fick stoppas, som kommunen stoppade, för att det var en del fåglar som häckade, till exempel fiskhus och lom.
till sist här, har ni några idéer som ni har skrinlagt under dagen som är värda att nämna? Hur cirklade tankarna? När man gör en tidning så är det ju kanske 100 tips, man trattar ner till 50 så blir 20 av de artiklarna och sånt. Ja, alltså jag kan säga så här, jag tycker det är väldigt jobbigt att jobba under stress. Så alla de här platsannonserna, det står att de ska vara flexibel och stresstål, de går bort. Och det är ungefär 99%. Det är tur man har ett yrke som den. Alltså, det är en väldigt stor skillnad. Jag kan sitta och slipa på text hur länge som helst. Inte hur länge som helst. Jag har ju också deadlines när det gäller mina böcker och så. Men så jag är inte alls stresstålig faktiskt. Men det har gått i ganska högt tempo idag. Så det är jag absolut inte van vid. Men det gör ju också att man ganska tidigt får bestämma sig för en idé eller två. Och inte hålla på och vela hela eftermiddag, utan det är bara, det är kanske så ni jobbar på tidningen. Det är bara att vi kör den här. Och det blir en frihet också att bestämma. Och så är det en enkel bild. Vi gör bild och vi gör det enkelt. Vi gör det smått, eller så alltså smått i, så att säga, i ingrediens, antal ingredienser i det hela. Då kan man fokusera på det och så blir man inte fullt lika stressad. Nej, men ja, lite samma tankar också, liksom, att vi kom igång med vårt samtal direkt och kände att det var så mycket som vi tyckte var intressant att prata om, hur man skulle få ut det. Och så hade vi så många idéer att stressen blev ganska hög väldigt direkt, för att vi kände det var ju en väldigt snabb deadline och vi jobbar ju, ingen av oss jobbar så. Min process i ateljén är också väldigt ensam, självvald ensam, meditativ, väldigt långsam. Och inte det att man tänker, och att jag hela tiden känner att jag släpper inte ifrån mig någonting förrän jag vill släppa det ifrån mig, men här har man inget annat val. Men det är sådana saker, som sådana ramar runt omkring, som gör att man tvingas göra helt nya saker som också kan bli väldigt roliga saker. Att man utmanar sig själv på ett sätt som man kanske inte behöver göra till igen. Det verkar som att det är många idéer kvar. Det kanske var en separat utställning här med Törnqvist Böttcher 2014. Ja, Elna nickar. Det är riktigt spännande. Med en lång deadline. Ja, bra. Ja. Jag tänkte innan vi rundar av, har vi sagt en halvtimme, ska försöka hålla det. Men är det några frågor från publiken? Till de medverkande. Allt var glasklart. Ja, Elna. Det här väv, om jag får kalla det väv, textilakollaget till höger, är det så att det är varje sida utan det är en del av tidningen, eller är det utvalda sidor? Nej, det är faktiskt en konsekvens i det att det börjar, det är alla sidor, fram- och baksida, så det är från två tidningar. Så från sidan 28